Fan, nu har jag precis klippt häcken så att jag är skitig som fan. Det var inte så jävla bra, men ni kan ju ändå få en liten tittish. Om ni ser ni häcken där borta. Vad rak och fin den blev det. Klippt med kärlek och precision. Okej. Okay. Så att jag fick gå in och borsta av mig lite grann. Och så har jag satt kameran så jävla dåligt på ratten så jag måste liksom... Men ändå, jag är rätt vig. Kolla. Det är inte alls som kan äta på sin egen smalben. Eller så kanske man kan det, det vet jag inte. Men det är inte det vi ska ägna oss åt idag. Utan nu är det så här att det var ett tag sedan som jag släppte en porrfilm. Eller jag menar en video. Här på YouTube. Det börjar bli så trams igen. Men det blir jag. Du vet, jag har för mycket uppmärksamhet som jag vill absorbera nu. Och för mycket apa mig liksom. Så blir det när det var för länge sedan jag filmade en video. Så därför filmar jag en video idag för att få lite utlopp för mitt uppmärksamhetsbehov. Och så tänkte jag så här, men vad ska videon handla om då? Ja, men det är alltid roligt att bemöta kommentarer. Och jag som är lagd som jag är tycker att det är roligt att få sätta tänder i något saftigt. Så att jag tycker ofta det är roligt att bemöta lite syrliga kommentarer. Så det ska vi göra mest. Men vi ska också bemöta lite kommentarer med mina funderingar och frågor från folk. Så att vi börjar... På en gång helt enkelt. No time to waste. Som de säger i USA. Hederskniffen. Älskar att se Carl Fredrik inne i slottet. Han lyser upp som en sol. När han får vara i miljön han tycker att han hör hemma i. Och då tänkte jag så här. Jag vet inte riktigt. Så här. Han brukar kommentera salt och sarkastiska kommentarer. På min video. Så att det är därför jag utgår ifrån att även... Det här är en, inte sarkastisk, utan en, bara en salt kommentar. Jag tror mig inte på något sätt höra hemma i ett slott. Men det är klart att jag tycker om att vistas på ett slott. Vad fan, att få ta del av historiska miljöer. Slottsmiljöer är jättetrevligt. Men jag tror mig inte på något sätt höra hemma i slottsmiljö. Absolut inte. Det finns ingenting med mig som hör hemma i en slottsmiljö. Inte på något sätt. Men det är trevligt att vistas i slottsmiljöer. Helene Westerlund, tack för att jag fick följa med dig och din familj på en fin utflykt. Lite sorgligt men ändå fint att förra gången var din farfar med. Precis, och det är det som vi brukar åka dit någon gång på sommaren med farfar. För att han kommer ju därifrån, Mariefred. Han växte upp, Mariefred läggs det där. Så att varje sommar så brukar vi någon gång under sommaren åka dit. Ibland jag, Ludde, farfar. Någon sommar har det varit jag och farsan och farfar. Någon sommar har det varit jag och farfar bara. Så att, men på något sätt så har någon bil med släktingar varje sommar åkt till Mariefred och Läggestad där. För att gå på Gripsholms slott, för att åka till Gullberga, gammelfarfars gamla hus där ute. Tittade till där. Farfar brukade till och med vara så fräck så han gick och knackade på och frågade om han fick en liten rundvandring där inne. Fick han ju alltid. Så att det är jättetrevligt att vara där tycker jag. Man är där en gång om året. Och nu sist så var första gången som barnen var med. De har aldrig varit någonsin i Mariefred förr. Och de tyckte att det var... Jag tror inte att de har varit på Gripsholm i alla fall. Jag ska inte säga att de aldrig varit där. För då kanske jag ljuger och så har de varit där. Men vad jag kan dra mig till minnes så är det här grabbarnas första gång. Och vad de kan dra sig till minnes så verkade det onekligen så också. Men jag ska inte säga någonting om de har varit där förr eller inte. Men sorgligt lite, trevligt ja. Men jag besökte gammelfarfars grav och gammelfarmors grav. Jag var inte jättenära min gammelfarfar så där. Vi träffades ett par gånger per år när han levde och så där. Det var väl mest för att, ja men för sakens skull liksom. Men roligt att ni gillar såna här slövloggar. För jag var lite osäker på om jag skulle ladda upp den. Det var därför det tog så lång tid. För jag kom aldrig till skott att redigera den. För jag tänkte bara, ja, men det spelar ingen roll. Så det är kul att ni uppskattar det. Och nästa kommentar då, Ludde Al. Och den smälter lite samman med den tidigare kommentaren. Och den lyder så här: alltså ni är där varje år. Varför pratar du som att detta är något nytt för er? Och jag vet inte riktigt vad du menar. För det är ju inte så att jag själv inte vet att jag har laddat upp flera vloggare från Gripsholm och försöker få det att verka som första gången. Om det är det du försöker insinuera. Ja, precis som jag sa för vi är ju där någon gång om året. För sakens skull, vi tycker det är trevligt där, vi har rötter där och... Jag vet inte, anledningen till att jag pratar som att det är första gången, det är väl lite som jag sa i den tidigare videon. Barnen har inte varit där innan, vet inte riktigt vad det är. Jag menar, visst, jag har varit där.
Men bara för att jag har varit där innebär ju inte det att jag inte kan dela med mig av information och göra det lite spännande för barnen, som om att det vore någonting nytt. Jag ser inte riktigt hur det kan skada. Och nu kommer det till de här kommentarerna som jag pratar om. Folk som tror sig veta så himla mycket fast de egentligen i själva verket inte vet någonting. De tar ju bara del av det som jag väljer att visa framför kameran. Det fanns en gång i tiden då jag hade svårt att skilja på vad som är lämpligt att dela med sig av framför kameran och inte. Jag hade svårt att skilja på den där gränsen och hålla balansen så här, men det här kanske man kan säga och det här kanske man inte riktigt kan säga. Och tack vare det så har väl folk vant sig vid det, så att idag när jag har en väldigt klar och tydlig gräns och linje som jag själv drar för vad jag vill dela och inte, ibland kanske jag är lite mer generös och känner för att dela med mig av mer och vissa dagar inte, jag menar. Men det håller ju inte att komma fram till honom och bara, men du har ju pratat om det här själv för. Jo, men det är ju precis det. När det är något som är känsligt för någon så förstår ju de allra flesta att ska det pratas om så låter man människan lyfta det själv. Och då kan man prata om det där och då. Liksom. Det förstår ju de allra flesta. Det finns ju saker som jag inte har delat med mig av som har hänt bakom kulisserna. Till exempel, vi läser kommentaren först. Farsan är riksväck, men nu står pengar på spel från arvet, så då säger du ingenting om det. Dubbelmoralens mästare slår till igen. Och jag kan ju faktiskt inte hjälpa att du kanske inte använder öronen. Men det här har jag förklarat i en tidigare video när jag bemöter såna här kommentarer från likasinnade dig tidigare med exakt samma jargong. Och då är det ju faktiskt så att jag har ju förklarat att det var farfars önskan att arvet skulle gå till mig och Ludde och att pappa skulle säga sig fri från sitt, vilket pappa har gjort. Pappa har lite andra grejer som tillfaller honom, försäkringar och kapitalförsäkringar och pensionsgrejer och såna här grejer. Men arvet har han har signerat ett papper, klart, färdigt, det är bevittnat, det är påskrivet och signerat att pappa avsäger sig sin del av arvet till förmån för mig och min bror. Så att jag har ingenting att varken vinna eller förlora på att prata med min pappa eller inte prata med min pappa, ha en relation med honom eller att inte ha en relation med honom överhuvudtaget. Det gör detsamma. Då skulle jag kunna bett honom fara och flyga när jag skriver på det här pappret, men här kommer vi tillbaka lite till det jag pratade om, att förr har jag gjort missbruksbloggen och försökt ändra på honom och intensivt och så här. Det är många, många år sedan. Sen sa jag upp kontakten med honom och hade ingen kontakt med honom under många år, någon gång här och någon gång där. Men jag var inte lika engagerad i hans missbruk och jag har ju under flera års tid pratat öppet om att idag bryr jag mig inte om vad han gör. Det är hans liv, han är en vuxen människa som får ta ansvar för sina egna handlingar. Jag själv kan ju välja att umgås med honom eller inte och när jag vill umgås med honom eller inte och göra den bedömningen när jag märker att han är påverkad eller han är inte påverkad. Men jag är inte längre den där 26-27-åriga medberoende killen som håller kvar vid farsan och gör allt för att han ska bli frisk och lever i en fantasi om förvillningar och förhoppningar där jag tror att jag kan påverka eller förändra honom. Och det är utveckling och det är att göra sig av med sitt medberoende. Så att det är ingenting man kan pissa på mig för. Han har skrivit på ett papper där han avsäger sig arvet. Det är bevittnat, det är påskrivet och det är klart. Det enda vi sitter och väntar på nu att det ska liksom, ja, ärendet, att bouppteckningen ska, jag vet inte fan vad vi väntar på egentligen, men det är klart liksom. Så att jag har ingenting att varken förlora eller vinna på att ha en relation med honom. Det enda jag kan göra är att vara trevlig eller inte. Förut så hade jag en förhoppning av att pappa skulle vara en del av mitt liv och så vidare. Nu är jag ju mer realistisk och är fullt medveten om att vi kommer aldrig ha en vettig och normal far- och sonrelation. Den är alldeles för kantstött och skadad i grund och botten. Tyvärr, jag förhåller mig till pappa så här, jag kan umgås med honom. Han var med på midsommarafton. Då hämtade jag honom först, då var han nykter och så fick han vara med. Men här vill man ju få mig att framstå som en girig, smutsig gris bara. Som nu när man får pengar, det går det bra. Det är därför man vrider det så. Man väljer ju inte att se det kanske, men han är inte 26 år, otroligt medberoende längre. Förr ville jag att han skulle vara en aktiv del av mitt och mina barns liv. Och kämpade hårt och inligt för det. Jag har inga förhoppningar på det idag överhuvudtaget. Jag släppte det för länge sedan och jag mår bra av det. Och jag tycker det är sunt. Vill du att jag ska sitta i bilen och gapa om att han är påverkad och låta det bekomma mig? Någonting som jag inte kan påverka. Varför? Det är ju så dumt. Jag menar,
Jag tycker att jag har kommit otroligt långt i min personliga utveckling. Många av er ser det och många av er ser det också, men väljer att inte liksom erkänna det, utan det är ju samma, vet, så här. Och då får det vara, det bekommer mig inte heller. Men jag tycker inte riktigt att det håller så här, att vara en eller det är fel approach kanske att säga. Jag tycker att det är ganska smutsigt att från första början med avsikt, för att man vill, och bara därför tror det allra värsta om någon, för att man vill att det ska vara så, och för att man hoppas att det ska vara så, och så vidare och så vidare. Jag menar, det är fruktansvärt oattraktivt, tycker jag. Kanske inte ni tycker. Men farsan är riksväck, men nu står pengar på spel från arvet. Det står 0 kronor på spel från arvet. Om vi ser, om det är så ni vill se det då, om vi ser ur eran vinkel, varför hänger jag då med honom? Jag har ingenting att förlora eller vinna på det. Enda gången jag umgås med pappa nu, utöver midsommar, det är när vi gör någonting som gäller farfar, någon källare, någonting som ska säljas eller någonting som ska behållas, någonting som han vill ha, någonting som vi vill ha och så vidare, någonting som ska fördelas eller någonting som rör sådana saker. Nu ska vi åka till Bondstorp för att tillsammans dela en upplevelse, för att, ja, men få ta del av och veta mer om farfars hemtrakter där han föddes och växte upp. Sen flyttade han till Mariefred när han var 3, men det är en upplevelse som vi kan dela och förenas i bortom saker och ting och någonting som farfar hade tyckt om. När vi stod uppe på farfars avdelning, eller rättare sagt inne i hans rum, när han låg och inte kunde prata och röra sig och sådär, då hade jag ett val. Och jag vet ju vad min farfar tycker och tänker, och han vill ju att alla ska vara sams och såna här saker. Och i den situationen sket jag i pappas missbruk. Och jag ska vara ärlig med er och säga vad jag ser och tycker, tänker, säger, känner. Och sen hur pappa upplever det, det får han svara för. Det är en annan sak. Jag är inte osams med honom. Tänker inte göra mig osams med honom. Men jag ser ju samma saker som ni ser. Och jag kan inte heller förneka det. Jag har lyft det här med pappa och tagit det med honom. Men enligt honom så är det samma sak som alltid. Han har inte tagit någonting och han har inte druckit någonting. Och jag kan inte engagera mig mer än så. Det jag kan göra, det är att ta hans ord för det, men ändå med den där klumpen i magen aktivt misstro honom, för att jag ser ju vad jag ser och jag hör ju vad jag hör. Men skillnaden på då och nu är att jag förstår och har kommit otroligt långt i processen att tvätta bort mitt medberoende, men även min personliga utveckling. Jag förstår idag att jag är inte kapabel till att förändra honom, vad jag än gör, vad jag än säger. Utan det enda det skulle medföra är att jag skulle bli medberoende och må skit igen. Och det är inte någonting som jag vill överhuvudtaget. Han är en man på 56 år. Jag kan inte ansvara för vad han gör. När han bakom stängda dörrar gör vad han gör, det är ingenting som jag kan förhindra. Det är ingenting som jag kan... Jag kan inte göra någonting vad jag än gör. Och det är det som är så skönt att förstå i ett medberoende. Att man kan inte göra någonting. Du kan bara sitta och se på och tycka saker och tänka saker och prata med missbrukaren. Sen om missbrukaren tar till sig eller inte, det är en annan sak. Ni såg ju alla när jag hämtade nyckeln hur han var i videon där. Och några dagar senare så åkte jag och lämnade nyckeln. Och då åkte jag till Sillekrog där han jobbar och jag gav honom nyckeln. Och då var han helt normal. Precis som alltid. Alltså så som han är, som jag känner igen honom när han är pappa. Liksom farsan Fredde. För när han är lite så här sluddrig på orden och så här, men ändå menar att han är normal, då tar det tillbaka mig till barndomstrauman här, när jag mår inte bra i den situationen liksom, så här. För jag vet ju vad som försiggår. Och jag menar, jag vet ju så här. Så att en sak som jag inte har delat med mig av bakom kameran, som jag har valt, för jag tycker inte att jag är hemma på internet, men någonting som jag delar med mig utav nu för att, ja, lite trögare människor ska förstå. Första gången vi hälsade på farfar på strokeavdelningen när han hade kommit från akuten, dagen efter, tror jag det var. Han spenderade första natten när han kom tillbaka till Sverige på akuten, och sen så flyttades han till strokeavdelningen. Vi kom upp på strokeavdelningen där, det var jag, det var brorsan, det var farsan, det var vi tre. Vi stod där uppe hos farfar. Vi stod på varsin sida om farfar, och då var han
precis så där som han var i videon, som du kommenterade, du skrev att han är riksväck. Det kan jag säga inte att han är, utan det jag säger är att han var likadan som han var i videon, där du säger att han är riksväck. När vi kom ut därifrån, jag vill inte ställa till en scen framför döende farfar liksom. Så att när vi kom ut därifrån, och dörren gick igen, och vi hade kommit ut ifrån avdelningen, så fick han en sån jävla avhyllning. Jag tror inte vi har haft ett sånt bråk på flera år, jag och farsan. Han stod och skrek att jag skulle dra åt helvete. Jag stod och skrek att han skulle dra åt helvete. Och saker och ting. För jag byggde upp frustrationen när vi stod där uppe. Jag bara, kommer han hit i det här skicket nu? När han vet innan att han ska vara här och så vidare. Jag tyckte inte det var okej. Så jag stod och skrek på honom. Har du gjort det här och det här? Och jag har fan inte tagit någonting. Och så stod och skrek och så här. Och då sa jag så här, men då är det väl för fan du som har fått en stroke. För igår när vi träffade dig, då var du helt normal. Och idag är du dimmig och suddig som helst i både blick och tal. Och sluddrig och så här. Ja, men han menar att han bara var trött eller inte hade tagit någonting. Och, ja, men fan, jag säger emot. Det jag var irriterad var för att jag tyckte att han kom i fel skick till sin döende far. Och ifrågasatte det, för han är inte en del av mitt liv, men han är en del av farfars liv. De har ju kontakt och de pratar och så där. Och jag tyckte att det kanske var lite opassande. Så det resulterade i ett bråk utanför. Just på grund av, som jag sa innan, att jag vill inte ta det där och då framför farfar. Givetvis. Av förståeliga skäl som säkert de allra flesta av er förstår. Det här är någonting som inte jag har delat med mig utav. Det här är någonting som inte jag har gjort någon ny missbruksblogg utav. Eller såna här saker. För att jag tycker inte det är hemma på nätet. Jag kan sitta och prata om mina upplevelser och såna här saker. Men vissa grejer väljer jag i dagsläget att inte dela med mig utav. Och då blir det ju svårt för dig att tro att du kan göra en helhetsbedömning. När det har hänt massor med saker bakom kulisserna som du inte har en aning om. Det enda du ser är när jag kommer och hämtar nycklarna och snabbt åker. Du ser inte vad som har hänt innan. Och så vidare och så vidare. Så att det får man ju också förstå. Och när man lämnar en sån här kommentar så tänker jag lite grann så att begriper man inte själv att det kanske finns en hel del saker som har hänt bakom kulisserna som har påverkat det här. Och därför är det som det är, som jag inte förstår, just för att jag inte har sett det eller inte vet det. Det bör ju de allra flesta förstå. Tycker jag i alla fall. Så att jag tycker inte att det är någon dubbelmoralens mästare som slår till igen, utan åren går och folk förändras. Och jag får ofta säga det, jag är inte samma kille som när jag var 26-27. Jag är inte medberoende, inte för 5 öre överhuvudtaget liksom. Utan han lever sitt liv och jag lever mitt liv. Och det är inte dubbelmoral om mig att inte gå runt i ohälsosamma destruktiva mönster som jag gjorde när jag var 26-27. Då skulle jag för fan inte ha kommit någon vart någonstans. Då skulle jag stå kvar och stampa där jag var. Jag har inte lust med det. Sara Detter, jag tycker ni ska flytta dit ut. Ta över efter farfar. Låta dina barn leva det liv du levde. Det går komma över sorgen tids nog. Och här menar hon ju stugan. Efter förra vloggen där jag förklarade att vi kommer sälja det. Men så här att flytta dit ut. Jag ska kanske förtydliga någonting som kanske inte har varit så tydligt. Stugan var inget permanent boende för farfar, och stugan är heller inte beboelig under vintern egentligen. Man kan väl vara där ute om man tar med sig vattendunkar och värmefläktar och värmelement och såna här saker. Men alltså det är ett sommartorp kan man säga. Alltså, farfar var där ute slutet av maj till någon gång i september. Sen så var han i Kroatien. Så att han spenderade bara 3 fulla månader där ute per år. Så att det är ju 1 kvartal av 4. Så att det går inte att bo där ute. Och sen så är det också så att barnen går i skolan i Trosa och sina vänner och familj och släkt här och så där. Och stugan ligger i Danvik i Oxelösund. Så att det skulle innebära att vi får köra barnen minst en timme varje morgon och sen hämta dem varje eftermiddag och sen är det olika tider och såna här saker. Och sen så skulle vi också, ja, andra alternativet är att de får byta skola och börja en skola där de inte känner någon liksom. Men, så att på inget sätt skulle det bli bra att flytta ut dit. Det är kallt som djävulen på vintern. Det är obeboeligt, det finns inget vatten, vattnet stängs av. Jag vet inte när, men det är någon gång där när farfar sticker på höstkanten där innan det fryser i ledningarna liksom.
Det finns inget internet draget, ingenting sånt där. Så att det är verkligen ett rätt spartanskt Pettson och Findustorp kan man säga. Och det är obeboeligt för en barnfamilj och framförallt året runt tyvärr. Men jag förstår vad du menar. Men det är de här sakerna som gör att om vi behåller stugan, då kommer vi vara där ute under sommarmånaderna. Jag menar, vi har familjer och såna saker och vi är inte riktigt sommarstugemänniskor. Jag går runt här hemma, klipper gräs och häckar och alla såna här grejer. Och jag skulle inte ha tid att göra det där ute också. Med tre barn och en fru och såna här saker. Så att, och sen känner ingen av oss att vi vill det heller. Alltså stugan har alltid varit att komma ut till farmor och farfar. Och få en andningspaus från vardagsproblem och bekymmer och såna här saker. Det är så liksom betingat och förknippat med farmor och farfar för mig. Farmor till och med dog där ute. Så att för alltid, för resten av våra liv. Vi har verkligen pratat igenom det här och det är ingenting förhastat. Och det är heller ingenting som farfar är förvånad över, utan han har ju skrivit att om det finns intresse för stugan, han vet att stugan är hans grej och inte våran, men han kanske hoppas att någon skulle ta över det, men tyvärr så är det ingen av oss som vill det. Vi kan inte ha det kvar liksom i resten av våra liv när vi inte har vilja och ork och kraft och energi eller kommer vara där ute, bara för att farfar skulle ha velat det när farfar inte ens är här längre. Så att det skulle vara ologiskt på alla sätt tyvärr. Och sen är det någon som skriver här: han har inte råd med det. Och det stämmer också i dagsläget. Jag kommer ju att ha råd med det. Jag skulle väl till och med ha råd att renovera det och bo där ute om jag skulle vilja. Och då skulle det ju vara beboeligt på vintern. Men vi vill inte. Vi vill inte ha stugan kvar. Och här har vi en kommentar från Hedersknyffen igen. Och det är skälet till att jag vill ta upp det här. För att det är ett fåtal användarnamn. Anonyma som sitter och lämnar såna här kommentarer som alltid är, antingen är de ironiska eller så är de salty eller så är de alltid bittra av någon anledning. Och jag har alltid sagt att det går inte att kommunicera med de här anonyma kontorna, för att vad jag än säger, oavsett vad jag än säger, så hävdar de motsatsen över huvudet på mig. Och då kommer jag aldrig kunna komma någon vart med det. Så att här undrar Patrik Ros, han skriver så här: läser du din flashback-tråd fortfarande? Den är väldigt, väldigt aktiv ännu. Och det skriver väl hans block för att jag ska gå in där och läsa. Men jag tycker inte om att vara självdestruktiv längre. Jag mår inte bra av att plåga mig själv med saker som jag mår dåligt utav. Så att det skulle inte komma någonting gott utav om jag skulle sitta där igen. Du vet, att trycka FM och FM hela jävla dagen och läsa. Det har varit så och jag vet hur jag mår av alla saker. Vet, när jag dömdes 2020 för den där skiten som jag gjorde. Så fick jag gå och prata med frivården. En man en vecka, en kvinna en annan vecka. Varannan vecka, och vi jobbade med konsekvensanalys och yttre och inre faktorer, vad som ska bekomma en och vad som inte ska bekomma en och varför man inte ska låta saker bekomma en och varför, eller och vad är för skillnad framförallt om du låter det komma till det eller inte. Och det gav mig verkligen otroligt mycket och det fick mig att komma till väldigt många insikter. Varför ska jag leta efter saker och ta till mig saker och trycka ner mig själv? Det är så dumt och så destruktivt. Så att jag svarar så här: varför skulle jag aktivt vilja ta del av bara skit om mig själv? Jag mår bäst som det är. Och då kommer Hedersknyffen in. Återigen och lämnar en kommentar. Och han skriver så här: är du inte killen som slutade ljuga? Och då menar ju han att det är en lögn. Han menar ju då att jag sitter där och läser. Men tro mig, om jag hade gjort det, så hade det hänt någonting i min hjärna. Jag tror att jag hade hamnat precis där jag var igen. Suttit och du vet, så, nej, jag hade inte fixat det. Och det hade inte, på inget sätt är det sunt alls för mig. Men han menar då att, var inte du Ken som slutade ljuga? Hur ska jag säga någonting? Emot det där, det går ju inte att bemöta det, det går ju inte att besvara det liksom. Men det är jag som är, pompös och grandios och sätter mig på andra. Jag tycker inte riktigt det, utan jag tycker att jag har blivit ganska duktig på att lyssna och
förstå och ta till mig saker på ett annat sätt som jag faktiskt var blind för. Jag ville inte lyssna, jag ville inte ta till mig saker, utan jag tyckte, jag var naiv och ung. Och tyckte och tänkte och trodde att jag vet allt liksom. Och jag vet allt som alla andra inte vet också. Och även om någon vet något annat så vet jag bättre än det. Men varje gång jag tyckte och tänkte så fick jag lära mig den hårda vägen att du är dum i huvudet och vet ingenting. Lyssna på folk för fan. Jag måste göra misstag och gå i björnsaxen, och den måste klippa hela benet på mig för att jag faktiskt ska lära mig ett misstag. Även om någon säger till mig så att gör du så här kommer det gå så här, så måste jag se. Det måste faktiskt bli så för att jag ska lära mig, tyvärr. Och även det är någonting som jag har blivit mycket bättre på. Det behöver inte riktigt komma dit längre, för att jag förstår att om man lyssnar så blir det bra. På ett helt annat sätt. Det är därför jag ofta säger att jag kan inte riktigt stå för den jag har varit. Jag står för de saker som jag har... Eller, idag kan jag inte stå för de sakerna som jag har sagt och gjort. Så menar jag. Men jag tar fullt ansvar för det. Och jag förnekar inte. Och jag pratar väldigt ofta om det. Och jag tycker det är väldigt viktigt att göra det också. Och det är viktigt för att själv komma framåt. Och vilja utvecklas. Att ständigt veta att men jag vill inte stå där och stampa igen. Det är ju faktiskt de här människorna som står och stampar och inte kommer någon vart. Faktiskt. Men det skulle de ju ta till graven och aldrig erkänna. En till lite mer saltig och kommentar då. Rask har aldrig varit mer aktiv och positiv. Fy fan att det händer i efterhand av äldsta patriarkens död. Så sjukt osmakligt. Men det är klart, äntligen lite pengar att sätta sprätt på. Och även det här är ju både önsketänkande och fantasier, för att säga att jag aldrig har varit mer aktiv är ju en ren lögn. Men att jag aldrig har varit mer positiv, det stämmer. Och det pratar jag ofta om. Vad ska man stirra sig blind på och vad ska man inte stirra sig blind på? Vad kan man påverka och inte? Och varför ska man stirra sig blind på saker? Alltså så här, livet blir mycket bättre om man inte är blind för sig själv och inte är fastetsad och stålsatt, utan att man faktiskt är lyhörd, lyssnar, öppen för förändring, framförallt öppen för att ändra sin egen åsikt. Om ni bara visste hur mycket ståndpunkter som jag har ändrat åsikt i, som jag inte har delat med mig av till er. Jag kan faktiskt säga att de flesta av er känner nog inte ens mig längre. Men vissa av grejerna hör inte hemma på nätet liksom. Och vissa grejer vill jag inte dela med mig av på nätet. Men jag är mer positiv än någonsin. Absolut. Och det är jag glad för att det syns. För det är någonting som jag har jobbat väldigt, väldigt hårt för i väldigt, väldigt många år. Men du menar väl här nu för att farfar är död och därför är jag positiv. Men där har du fel. Även det önsketänkande. Nu ska vi se. Att jag aldrig varit mer aktiv, det stämmer inte alls. För jag laddade upp en video för 3 dagar sedan. Sen 6 dagar sedan. Och innan det var det 2 veckor sedan. En månad sedan. Så att jag har nog aldrig varit så inaktiv på YouTube. Och det talar jag ganska ofta om. Och det har jag ju sagt att jag kommer bara släppa när jag känner att jag liksom... När jag har någonting att säga, när jag har någonting att få ur mig, när jag har någonting att... Ja, men som idag sa jag när jag började vidare, att fan, nu behöver jag lite attention. Jag behöver få ha på mig lite grann. Så att därav denna video. Idag hade jag något att få ur mig, då gör jag den här videon. Men jag kommer inte längre att bara skita ur mig videos för att cash in ett AdSense, liksom. Är ni med? Fan vad varmt det är i bilen, vi öppnar lite korslor. Men sen är det klart att det är skönt att det kommer in pengar. Jag menar, det vore en lögn att säga någonting annat. Men sättet det kommer in pengar på, jag menar, skulle det innebära att farfar kom tillbaka till livet, så skulle jag utan att ens tveka skriva på ett papper. Det avsäger mig hela min del av arvet, inte bara nu utan när han väl dör nästa gång också. Min farfar har varit min far genom hela mitt liv, och ända sedan jag började på YouTube, från första början har jag talat varmt om min farfar och hur mycket han har betytt för mig hela mitt liv. Och ända sedan jag var liten, och hur mycket han fortsatte betyda för mig ända upp i vuxen ålder, ända fram till hans död. Så att ni alla vet hur mycket han har betytt för mig. Det är rätt smutsigt att försöka göra mig till någon jag inte är. Någon som är glad att min farfar är död liksom. Jag har följt dig i många år. Jävlar vad du har mognat och verkar må mycket bättre idag. Du är något att se upp till idag. Det fanns en vettig kille där bakom allt härjande. Jag får inspiration av dig nu. Förut var det annorlunda. Det är kul att se. Och det är roligt att höra. Förr i tiden när jag härjade, som du så vackert beskriver det, så var jag väldigt frustrerad. Jag tyckte inte att jag dög som jag var. Jag skämdes över mina tillkortakommanden. Jag var...
fast i ett djupt, djupt medberoende. Jag drack alkohol, ja, minst 2 dagar i veckan, men ibland 3. Och det har jag inte erkänt för mina nära förrän efteråt, men varje gång jag drack så innebar det även en fylla dagen efter. För att, ja, man tar en för att dämpa bakisångesten och sen kommer alkishjärnan och fan, det här var gött, en till. Och en till, och en till, och sen mår man bra liksom. Men den killen drack, han, jag tror att jag åt från morgon till kväll. När jag vaknade så var jag tvungen att äta mig proppmätt. Jag hade som någon så här tics eller hänga på att jag får inte vara hungrig, jag måste alltid vara mätt. Så här. Jag var alltid tvungen att känna mig nästan proppmätt i magen. Varje dag så här, när, på kvällen, Therese åkte och handlade något gott, du vet, chips, läsk, godis och maten man åt var så här, osund och du vet, alkohol, fylla, inre frustrationer man inte vågar erkänna eller ge utlopp för, du vet, allt var bara en cocktail för skit. Idag äter jag väldigt sunt, hörs jag säga. Men jag unnar mig också någon godisbit ganska ofta. Men jag kör periodisk fasta. Jag mediterar. Jag dricker ingen alkohol. Jag jobbar väldigt mycket på mig själv och på mitt inre och på hur jag fungerar. Och det har jag i syfte att jag vill leva resten av mitt liv och må bra. Icke fylld av frustrationer och dåligt mående och så här. Utan då vill jag se till att okej, men nu är jag, mår jag inte bra. Nu är jag i obalans. Varför är det så? Kan vi se till att ändra på det? Och jag har blivit väldigt bra på att hitta mig själv. Och jag vågar göra det. Jag vågar bemöta mig själv. Förut har jag inte vågat göra det. Nu säger jag till den där killen att kom du din jävel, ska du få en kram. Du duger som du är. Förut hatade jag den där killen, men du bor fortfarande. Det ska jag inte sticka under stol med. Ett djupt självförakt inom mig. Men det tror jag kanske att alla brottas med stundvis. Det är väl ingenting som är unikt för mig, men det är skönt att säga att det är fine, man duger som man är liksom. Och jag är jätteglad att ni ser det, och jag mår otroligt mycket bättre när jag inte ligger sjuk bakfull i sängen hela dagar, när jag inte äter när mina känslor, när jag inte stänger inne som jag mår egentligen och pekar på något annat. Och det egentliga problemet bara växer sig större. För det funkar inte. Och man kommer ingen vart mer. Och jag vet det idag. Och jag vill ju må bra. Som sagt. Så att jag försöker att alltid vara så snäll jag kan mot mig själv. Och att alltid må så bra som jag kan. Men då skriver vem då tror ni? Hederskniffen. Beskriv gärna vad du ser för förändringar. Och jag pratade om några. Precis själv liksom. Det är ganska tydliga förändringar. Det är bara Hedersknyffen och hans kamrater som inte vill det här. Som vill att jag ska sitta spritsvullen och grisfet. Frustrerad så in i helvete och gapa som en tok. Tyvärr. Sorry. Ja, men bara det är väl en förändring i sig. Helt otroligt hur efterbliven man måste vara för att skriva något sånt. Här är Hedersknyffen. Det är resa i personlig utveckling som jag syftar på. Och det är det jag menar också. Och jag är glad att de flesta ser det. Något som fler borde anamma. Från magmysmycke och uthängningar till detta. Det är en jävla resa. Och från att hänga ut Lennart Blad och magmysmannen till att hänga ut Pontus Rasmusson och lokal. Från att besvara sin flashback-tråd till att besvara knepiga kommentarer. Fortfarande arbetslös. Och även om jag hade gjort en video där jag besvarade min flashback-tråd så förstår jag inte hur det är fel för från Hedersknyffset. Men i alla fall. Fortfarande arbetslös trots en vid försörjningsplikt till 3 barn. Fortfarande besatt av att filma sig själv och söka uppmärksamhet. Ja, det är jag. Jag kommer nog alltid vara besatt av att, eller besatt är väl fel ord, då hade jag gjort det varje dag. Men jag kommer nog alltid ha ett behov av att filma mig själv och söka uppmärksamhet. Och det kommer jag alltid att göra. För att jag vill det och jag mår bra av det. Jag tycker det är kul. Jag tänker inte låta en anonym hedersknyffel stoppa mig bara för att han inte tycker om det. För det enda jag kan säga till hedersknyffen är att låt ta lärdom av det du tittar på. Låt inte bekomma dig istället. Så här. Jag vet inte vart det gick snett för dig eller varför du är så bitter. Men jag har varit där du är och jag vet hur det är att vara så saltig. Och det är inte kul. Men öppna dina ögon för dig själv och grotta lite i dig själv och jobba på dig själv. Så kommer du må bättre till slut. Jag lovar dig det. Wow. Men
Jag kommer alltid att vara arbetslös, tror jag. Jag kommer aldrig ha ett 9-5 som jag går till. Och det är inte hedersknyffens skyldighet att se till att jag har det. Så att där kan ju bara tala om hedersknyffen. Att är det därför han är här, så är det förgäves. För att jag kommer nog att ha ett normalt 9-5. Så är det. Varför? Spelar ingen roll. Och det, jag menar, jag har ingen försörjningsplikt till hedersknyffen. Och mina tre barn blir försörjda mer än väl och de klarar sig. Hedersknyffen kanske inte vill att de ska det, eller jag vet inte vart hans problem ligger. Jag känner inte karna, han känner inte mig. Det är det som är så roligt. Och så här, hur de spenderar så mycket tid med att hänga. Jag kan inte föreställa mig vad som skulle krävas för att jag skulle sitta anonym i någons kommentarsfält. Och inte bara lämna egna saltiga kommentarer, utan besvara andras positiva kommentarer med negativitet. Inte ens när jag var som mest saltig tror jag att jag skulle göra det. Utan jag visste, jag gjorde det, jag pissade på folk, men då gjorde jag det ju som mig själv och inte som hedersknyffern eller något alias. Så här. När hedersknyffern försöker ge mig skit för att hänga ut en person som Pontus Rasmusson, då har det gått långt. Det var inte jag som uppmärksammade Pontus Rasmusson, och jag var långt ifrån de första som gjorde videos om honom. Jag tror jag gjorde min första video om Pontus Rasmusson typ 2022 eller något sånt där. Och han började väl uppmärksammas 2020 redan, eller 2021 för skiten han gjorde, jag vet inte. Men han har inte tagit så stort engagemang från min sida, utan jag har mest kollat på andra videos om honom. Så Pontus Rasmusson har jag nog inget finger med spelet överhuvudtaget. Och Lennart Blad, så här, ja, jag pratade mycket om honom. Och det är ju passande för de människorna som aktivt vill kasta skit på mig, för att jag var väldigt aktiv där och då med att göra videos om honom. Men ska vi säga så här då, att jag aldrig någonsin hade gjort en video om Lennart Blad överhuvudtaget. Inte en enda video. Säg att Rask hade aldrig sagt ett ord ont om Lennart Blad. Han hade aldrig ens tagit hans namn i hans mun. Nu pratar jag mig själv från utomstående håll. Rask hade aldrig gjort en video om Lennart Blad. Vi har Rask, vi har Lennart Blad. I det ena universumet gör Rask en video om Lennart Blad. Och i det andra universumet gör Rask inte det. Tror ni att utgången för Lennart Blad hade blivit annorlunda på något sätt? Tror ni att jag hade ett finger med i spelet när han hoppade in i en postbil och hoppade ut som en överraskning, nu är jag här? Eller när han skickade bilder på sin egen penis i en fruktskål till tjejer och frågade vilken frukt vill du ha? Tror ni att det är mitt fel att han gjorde, eller tror ni att det hade hänt ändå? Så att visst, det var fel av mig att prata om en psykiskt sjuk man. Men sen var det också fel av samhället att inte gripa in innan. Jag var en av de kanske större då som pratade om Lennart Blad, men jag var långt ifrån den enda. Vi hade en man som, ja, men ska vi prata lite om Lennart Blad och det han gjorde? Han cyklade ju faktiskt, och det är ingenting jag hittar på, det här har ju han själv dokumenterat liksom, och det finns ju fortfarande än idag att se. Han sålde lägenheten där han bodde för att cykla genom hela Sverige i syfte att träffa barn och ungdomar. Och på den här resan så låg han i ett tält. Och han hade ju ett Snapchat-konto där han följdes av 10 000-tals, jag vet inte ens om han var uppe, kanske 100, men väldigt många barn. På det här TikTok-kontot, han tryckte upp golfklubbor i ärslet, han runkade, han sökte sex partners. Han ville ha någon att skicka och byta bilder med, och han gjorde sig ju inte allt för ofta besväret att verkligen försäkra sig om att en flicka verkligen, ja, så här. Vi ska inte gå för djupt in på det där, men Lennart Blad hade gjort de saker som han gjorde, vare sig jag hade gjort mina videos om honom eller inte. Det är ett faktum att han cyklade genom hela Sverige och låg i ett tält och runkade och skickade det här till folk och laddade upp det öppet på sin Snap Story. Jag vet inte hur många konton han blev av med. Han blev till och med portad från ett badhus för att han öppet onanerade. På det här badhuset fanns det familjer. På det här badhuset fanns det barn. På det här badhuset fanns det människor som inte ville se en onanerande man i 50-årsåldern.
Listan kan göras lång på tokerierna som Lennart själv delade med sig av på nätet. Och hade inte jag gjort det, hade någon annan gjort det och många andra gjorde det. Så att det är passande för de här människorna att använda sig av att jag har gjort videos av en psykisk sjuk människa. Och detsamma gäller magmysmannen. Jag hade nog aldrig från första början gjort de här videosarna idag. Idag hade jag tänkt till betydligt längre, men det är ett faktum att jag har gjort de här videosarna och jag tar fullt ansvar för det. Jag är fullt medveten om att jag har gjort det, men jag är också fullt medveten om att det faktiskt inte förändrar någonting. För att magmysmannen var ju inte direkt en no-name innan jag uppmärksammade honom. För ska vi vara true så har jag aldrig haft några egentliga jättesiffror. När jag har gjort videos om magmysmannen, ja men 20, 30, kanske 60 000 visningar. Samtida som andra youtubers hade hundratusentals visningar. Om vi ska tala om spridning. Så att de vänder lite kappan efter vinden. När det passar dem så har jag inget följe och inte kapabel till att ge någon uppmärksamhet än som jag vill. Och sen när det passar dem så är det mitt ansvar att jag har gett någon annan uppmärksamhet och ett följe. Så här, anledningen till att jag ens blev varse magmysmannen var för att han redan var ett namn. Många människor skrev till mig, kan du titta på honom? Kan du göra videos om honom? Kan du prata om honom? Just för att jag gjorde ju sådana videos, tyvärr. Mycket om sådana människor. Ska jag vara helt ärlig, så hade jag kunnat göra en video om magmysmannen idag. Jag hade haft en helt annan approach på det. Och jag hade pratat om det på ett helt annat sätt. För det är ju faktiskt inte hans fel, någonting av det som han gör. Och han kan inte beskyllas för de här sakerna, utan det är ju en karl som faktiskt behöver hjälp, som inte får det, utan bara vind för våg får göra såna här saker på nätet. Och det är ju uppenbart för alla att se att det är destruktivt för honom, men han förhindras inte ifrån det. Så att det är väl någonting att tala om, och det är någonting som jag skulle vilja tala om egentligen, men jag vet också att magmysmannen är väldigt känsligt just när jag gör det på grund av tidigare debakel. Och det förstår ju givetvis jag. Och jag tycker inte det är någonting konstigt heller. Så därför drar jag mig ifrån att göra en video och prata om det idag, för att det skulle till och med tas på fel sätt. Bland annat av hedersknuffen som skulle älska att jag gjorde det och bara kunna ta hur många spinnar han vill på det och se det från hur många håll och vinklar han vill. Men de här människorna hade redan sina namn på internet, och vare sig jag hade gjort videos om det och pratat på min kanal, så hade de här människorna ägnat sig åt de här sakerna i alla fall. Jag tog upp Lennarts tid ibland och han blev irriterad på mig när jag pratade om de här sakerna. Men jag pratade inte om någonting annat än vad Lennart själv delade med sig av på nätet. En vuxen man som blev bannad från badhus där han är öppet inför barn. Och jag ser egentligen inte felet med att kritisera det. Felet jag gjorde var när jag gick för långt och började göra narr av honom. Och liksom ville profitera på hans sjukdom. Och så här. Då blev jag blind och fick stort huvud. Och blev fartblind och gjorde många misstag som jag inte skulle ha gjort. Låten High Again och sådär. Jag vore en ycklare om jag inte satt här och sa att jag tycker det är en catchy och bra låt och sådär. Men där och då så tyckte jag ju faktiskt att jag valde att säga, ja, men jag avdramatiserar det. Men det där var ingenting som skulle avdramatiseras, utan det där skulle hållas i allvar. Lennart Blad skulle aldrig tas i med humor eller hanteras med humor, för att då gör man såhär. Ska vi vända på det och titta på Dumpen då? Vilka människor som de har träffat och se hur många hästar de har i stallet. Vissa människor kan röra sig obehindrat runt barn som inte ska röra sig obehindrat runt barn. Och då kan man ju diskutera om det är bra eller inte att de människorna syns öppet inför folk, om man vet. Så att andra människor vet att de kanske rör sig problematiskt runt omkring barn. Jag vet inte om det är värt att försvara just där det är Rask som har gjort det för att kunna ge mig skit. Det finns ett visst antal människor som aktivt vill. Och jag är fullt medveten om det. Så att man får inte glömma det. De här människorna vill se det ur det här mörkret och inte på något annat sätt. De hade varit tokstollar vare sig jag hade uppmärksammat dem eller inte. Felet jag har gjort är att jag har pratat om människor som jag har haft saker, beefs, bråk och så vidare med i mitt privatliv. Det är någons ansvar, till exempel magmysmannen som inte riktigt kan ansvara för sig själv. Där är det ju någon som ska se till hans bästa och kanske se till att det inte kommer ut såna här grejer på nätet. För att då kan det hända, folk pratar om det och så vidare och så vidare.
Det har inte hänt. Det finns ju människor som dedikerar stora delar av sina liv med att liksom förvilla magmissmannen. Det är som jävla Truman Show. Han tror på alltihopa med det här kompaniet och alla de här grejerna. Och ingen i hans närhet förhindrar det. Och det är rätt smärtsamt att se. Men när de här människorna delar med sig av de här sakerna på nätet, så är det faktiskt så att samma sekund den här videon hamnar offentligt på nätet, så kan ingen annan beskyllas för att göra en video om det. Man kan ta ett eget ansvar, som jag sa, och göra en egen bedömning. Och där hade man tänkt annorlunda. Men jag menar, att ingen förhindrar magmysmannen efter alla år och det bara fortsätter. Jag menar, det är en konflikt. Hur? Det är verkligen en konflikt. Så även inom mig. Det är därför jag inte pratar om det. Därför jag inte snackar om magmysmannen. Jag vet inte hur man ska lösa hans problem. Eller vem som ens ska hjälpa honom med det. För ingen gör ju det. Men jag tycker inte det är samma sak att prata om någonting som någon har publicerat på nätet själv, som att prata om någonting som någon inte har publicerat på nätet. Som de här grejerna som jag pratade om, som jag dömdes för. Det mesta av det är ju saker från en privatperson här i Trosa, som en familjemedlem till mig bodde granne med och hade en tvist med. Jag blev insyltad och tog det till nätet där absolut inte hörde hemma och pratade om det. Det kan inte försvaras på något sätt överhuvudtaget. Och inget annat kan sägas om det än att det är ett fruktansvärt beteende. Och jag kan inte ta tillbaka det på något sätt, så att jag tar fullt ansvar för det. Jag skulle aldrig hela mitt jävla liv göra det idag, för jag är på en helt annan mental plats. Men det är inte samma grej att göra videos om Pontus Rasmusson, om Lokal, om Lennart Blad eller om Magmysmannen. För de har alla publicerat saker och ting själva. De här personerna som jag dömdes för bland annat hade inte publicerat någonting i sitt eget namn på nätet, eller velat synas på YouTube och sådana där saker. För att när en video publiceras på YouTube, så är själva syftet från första början att videon ska ses. Syftet med YouTube är att videos ska tittas på, delas, de ska kommenteras och de ska väcka engagemang. Det är därför YouTube finns, det är det som är hela syftet med plattformen. Sen så finns det människor som kanske bör ha lite begränsningar, kanske även jag bör ha haft för, som inte ska dela med sig av saker och ting. Men i samma sekund någonting hamnar på nätet, så går det inte att jämföra med någonting som man tar från privatlivet från någon annan mot deras vilja och publicerar det på nätet. För att när magmissmannen har publicerat den där videon, då har han gjort det med uppsåt, han vill det. När Lennart publicerade den där videon, trots att det är tokerier, ja men med uppsåt, han vill det. När jag tar de här grejerna och delar med mig av det på nätet, de vill inte det. Är ni med? Så att det är en helt annan grej också. Vilken skitvagn till bil du har. Håll ut, snart kommer farfar stålar. Då blir det en ny AMG-märsa. Visst är det en skitbil, va? Det är, farfar köpte den av en 80-årig gubbe genom en bilhandlare. Och sen dess har det inte varit någon mer ägare. Den har gått 16 000 mil. Den har servat som den ska. Den har tagits mycket väl om hand om. Så att det är på alla sätt en mycket, mycket fin bil. Den ska absolut säljas. För att den är alldeles för kostsam. Det är ingen bra familjebil på så vis. Så att den ska säljas. Men det ska inte köpas en ny AMG. Utan det ska köpas en lite större familjebil. Så vi kan få plats med packning och handling. Och framförallt alla våra kroppar. För vi är ett gäng kroppar i våran familj. Anledningen till att jag inte behåller den här bilen är för att den är lite äldre och det kommer dyka upp mer och mer problem oftare. Och sen är skatten onödigt dyr, och även försäkringen. Det finns ingen, jag kan inte rättfärdiga att äga en sån här dyr bil. Jag skulle kunna behålla den om skatten var lägre och om försäkringen var lägre. Den drar, ja, inte så jävla mycket jämfört. Den drar väl som en vanlig bil. Men en till anledning till att jag vill köpa en lite nyare bil är på grund av att det blir lite bränslesnålare. Så att, ja, det finns några skäl till varför jag vill sälja den här och köpa en lite bättre familjebil. Men sen ska jag inte ljuga. Jag har kollat på en exakt sån här, fast nyare. Och till min förvåning så är skatten en tredjedel av vad den här är.
Och även försäkring lite billigare. Så att jag vet inte om det är för att det är en, jag vet inte, ja, en äldre bil dyrare, jag vet inte. Men så att på alla sätt så verkar en nyare bil vara, alltså en bil är ju aldrig en investering. Och en bil minskar ju alltid i värde. Skälet till att jag vill ha en lite nyare bil är för att det ska bli mindre problem, mindre frekvent. Och för att skatt och bränslekostnader ska bli lite mera, eller lite mindre, även om det blir en större kostnad per omgående liksom. Och här har vi en splittrad kommentar. Jag hoppas att du lär dig av alla andra och inte förstör för alla andra. Ta det bara lugnt med dig själv och familjen och lämna alla andra i fred. Men i botten är du djävulen. Vad smal du blivit. Är du sjuk? Jag är inte sjuk. Jag dricker inte alkohol. 3 dagar i veckan. Jag dricker inte alkohol alls. Jag äter inte mina känslor. Jag äter inte onyttigt. Jag rör mig en hel del, så att jag har minskat i vikt är helt logiskt. Sen finns det ju de som, ni vet vilka, Hedersknuffen och hans gäng som, ja, men det är Therese ADHD-medicin och sådär. Therese har inte ätit ADHD-medicin på flera år. Min son medicinerar inte heller mot sin ADHD, utan det fungerar väldigt bra utan medicin. Och vi alla är väldigt glada för att det fungerar väldigt bra utan medicin. Det finns ingen ADHD-medicin hemma. När en man som äter sina känslor och är proppmätt från morgon till kväll, dricker sig redlöst berusad 3 dagar i veckan och mår otroligt dåligt, slutar att dricka alkohol helt, börjar äta en gång om dagen, köra periodisk fasta och lägger om sin kosthållning och rör sig mer, så vore det till och med ologiskt om man inte hade rasat i vikt. Det är ingenting som är konstigt överhuvudtaget. Utan är du en människa som från morgon till kväll är proppmätt på salt, fett och socker, och som 2-3 dagar i veckan dricker i redlöst berusad och inte mår bra, om du skulle upphöra med det så skulle du rasa i vikt. Det är ingenting konstigt, det är fullt logiskt. Så är det bara. Här kommer en intressant kommentar. Riktigt skönt att se dig ute i solen. Det ger jättemycket för måendet att få lite D-vitamin. Otroligt vacker fru och familj du har. Bra jobbat! Ni är en bra förebild för många. Jag har en fråga som kanske är privat, så du behöver inte svara om du inte vill. Jag själv är adopterad av en mamma som inte visste hur man hanterar ett barn. Hon visste hur man gjorde, men inte resten om man säger så. Min fråga är den, om du också växte upp där föräldern inte var de bästa, och om det var någonting aktuellt att ni skulle bli omplacerade, eller kunde resten av familjen ta den stora lasten som inte mina kunde göra. Hade varit intressant att veta, och helt okej om du vill hålla det för dig själv. Hoppas på fler vloggar, och varför inte filma när ni ska spela sällskapsspel där du har livechatten igång och ett vinglas i handen. Hade varit kul som tusan. Med vänlig hälsning. Och en sån livestream hade varit kul som tusan för alla utom mig. Och min familj. Jag är en nykter alkoholist. Jag vet inte om jag kan kalla... Anledningen till att jag kallar mig alkoholist är för att... När jag dricker ett glas så kan jag inte sluta. Jag kan inte ta ett glas och sen är det bra. Utan... Då är det full växel och full gas. Och jag vet det. Och dessutom så hände det någonting med mig. Det har jag också pratat om. Sista gången jag berusade mig med alkohol så fick jag ångest. Trots det så fortsatte jag med berusa mig några gånger på gammal jävla vana. Liksom inövad rutin. Tills jag fattade bara, men nu mår du inte bra där heller. Och sen mår du inte bra dagen efter, så varför dricker du ens? Och... Idag har jag inte druckit på 2-3 år, med undantag för det planerade återfallet på Kiss förra sommaren. Och det var verkligen där då, nej, alkohol är, hej då. Våra relationer sedan länge avslutad. Så att det kommer inte bli, men det kan bli livestream när vi spelar sällskapsspel, det vore trevligt. Men... Jag växte upp i en väldigt infekterad familjekonstellation. Jag har ju sagt att farmor och farfar var den säkra tillflyktsorten liksom. Mamma gjorde så gott hon kunde. Och det gick väl bra fram till jag var 15-16. De hade lämnat varandra några gånger innan på grund av bråk angående droger och alkohol. Eller rättare sagt, mamma hade lämnat pappa innan på grund av droger och alkohol.
men någonstans vill hon ändå leva med honom. Men tack vare att hon hela tiden sökte sig till det här destruktiva mönstret så gick hon någonstans sönder. Men, och det förstår jag liksom nu som vuxen, när jag kanske tidigare haft frustrationer och beskyllt henne för saker under min uppväxt och burit runt på frustrationer i vuxen ålder. Men någonstans får jag kanske förstå också att hon gjorde så gott hon kunde med det hon hade. Liksom, hon var ju också en skadad trasig själ. Så att hon gjorde alltid så gott hon kunde. Och nej, det var aldrig på tal att vi skulle omplaceras eller något sånt där. Utan vi hade alltid trygga vuxna omkring oss, bortsett från pappa. Så att på så vis har jag haft tur. Det är många som skriver till mig att alla deras anhöriga, både mamma och pappa, dricker. Farmor och farfar döda. Jag har ingen vuxen sådär. Jag har ju haft turen i oturen att ha haft fungerande vuxna omkring mig. Så att jag har aldrig blivit besnuvad på högtider eller födelsedagar eller såna här saker. Eller jag har aldrig gått på lov med magverk så, för att jag har liksom vetat att jag har ju mamma där. Visst, det har aldrig varit kul att veta att man kan komma hem från skolan. Det var ju sen när man var på högstadiet så att farsan ligger på golvet, såna här grejer. Men som barn så upplevde jag liksom ändå att jag hade födelsedagar och högtider och sådana saker mitt i all oro. Så att jag hade det vara väldigt, väldigt stökigt och toxiskt kan man väl säga. Men det var aldrig, socialen var aldrig ens inblandad och omplacering och sånt där var aldrig tal om, nej. Så att tråkigt att höra att du har haft det som du har haft det. Och hade jag haft en annan erfarenhet hade jag nog haft ett annat svar. Men tyvärr så har jag nog inget svar som du kan finna hjälpfullt. För att jag delar inte den här erfarenheten med dig. Tyvärr. Och sen så vill jag gå tillbaka bara lite till det. För jag kom på det där han skriver den här innan. Homie Savonins, eller vad han heter. Där han skriver, ta det bara lugnt med dig själv och familjen och lämna alla andra i fred. Mitt syfte här på YouTube är ju att prata om saker som jag känner att jag vill snacka om. Och jag gillar YouTube-skvaller, så att i mångt och mycket och till största del så kommer nog den här YouTube-kanalen att handla om relevanta, kanske draman eller tjafs eller någonting händer på YouTube. Det jag vill tycka till, eller en kreatör har gjort någonting och där tycker jag så här och så. Så att hela den här kanalen är liksom en personlig pysventil där jag ger uttryck för vad jag tycker, tänker, när jag vill tycka och tänka. Och sen så får man ta del av det om man vill, eller inte. Men jag kan väl, om jag får ge tips, tryck inte på prenumerera om du inte gillar mig. För varför, och det gäller för alla de här människorna, Hedersknuffen, den här Albin Tapper, alla de här som lämnat flera kommentarer på flera videos och till och med besvarat andras kommentarer. Det här betyder ju att de tycker inte om mig och de blir irriterade av att konsumera mig, men de tillåter ändå sig själva av någon självdestruktiv anledning att fortsätta plågas, för de måste ju sitta och uppdatera i mitt kommentarsfält i och med att de aktivt besvarar andras kommentarer under olika timmar och tidpunkter. Samma personer liksom. Ni har till Albin Tapper och gjort det, Hedersknuff. Det är ett gäng som har gjort det. Så då låter man ju mig verkligen bekomma mig. Och samma människor menar över huvudet på mig att jag sitter och ljuger när jag säger att jag läser inte den tråden för jag mår skit av den. Det är du visst. Men de vill ju det. De är fast i den där mörka punkten. Det är även har varit liksom. Men säg inte att jag sitter och uppdaterar min flashback-tråd när jag sitter här och mår bra. När det är ni som är salty som fan och sitter och FM-ar mitt kommentarsfält. Ganska ofta gör ju ni skit som ni beskyller mig för liksom. Jag är grandios och vet bäst. Och ändå hävdar ni saker i huvudet på mig vad jag än säger. Till exempel. Eller jag menar, det gäller ju alla de här grejerna. Check yourself innan du pissar på någon annan. Det skulle jag också ha gjort från första början. Och här har vi en kommentar som jag vill lyfta som flätas samman lite med de här tidigare kommentarerna där jag säger att de besvarar andras kommentarer. Här skriver Kolas Helena, gärna mer vloggar, ni är en sån härlig familj, men gillar verkligen alla videos du gör, men undviker gärna att skriva i och med alla elaka människor det finns. Fortsätt
med det, det uppskattas från mitt håll. Tack så mycket. Och här vill jag säga en sak till alla er. Framförallt coola Selena som med en bild på sig själv och med sitt eget namn har lämnat en hjärtlig kommentar från sitt hjärta. Ta inte till dig kommentarer från någon med ett anonymt användarnamn och ingen bild. Till exempel hedersknyffen 354628. För hans enda syfte är att tvåla till dig och mig och oss och andra. Och han får precis vad han vill när du undviker att skriva kommentarer. Jag älskar kommentarer. Och på min kanal får ni lämna hur många kommentarer ni vill. Jag gillar inte att blocka folk och jag gillar inte att radera kommentarer. Och det gör jag inte. Även om folk säger att du raderar kommentarer. När man lämnar en kommentar och sen uppdaterar man sidan och den har försvunnit, då är det inte jag som har raderat kommentaren, utan då är det du som har skrivit ett olämpligt ord i kommentaren. YouTube automatiskt har känt av att det är en olämplig kommentar. Och sen hamnar den i mitt filter, där jag kan gå in och titta om jag vill godkänna eller inte. Men jag hänger inte så ofta där, för det är inte så roliga kommentarer där. Just för att kommentarerna som hamnar där har ju ord i sig som inte är så trevliga. Så att jag raderar inga kommentarer. Utan jag kan radera en kommentar och sådana här saker. För det ger ju ingenting för någon liksom. Men finns det lite så här substans i det, även om det är illasinnat från början, men då låter jag dem vara kvar. För att, varför inte liksom? Jag tar inte bort kommentarer. Jag tycker att alla kommentarer ska stå kvar. Men om det är så här ni känner, och om det är flera människor som undviker att kommentera mina videos på grund av att de är rädda att någon ska kommentera något surt under deras kommentarer, gör då så här att kommentera den här videon här och nu och så skriver ni det. För då kommer jag för all framtid att aktivt dölja de människorna som gör det från min kanal. Om någon har lämnat, så här, man kan skriva salt i kommentarer till mig och lämna. Men ju fan i att kommentera andra, till exempel så här, ja men du säger så i kommentarsfältet så här. Vi gör så här att de människorna som gör sig salty eller lustiga på andras bekostnad i kommentarsfältet, de kommer jag dölja. Det är inget kryphål för mig att kunna dölja folk från min kanal, utan bete dig för fan. Skriv vad du vill till mig, så länge du håller det på en mogen nivå, oavsett din intention, så behåller jag det i kommentarsfältet. Men bemöter du någon annans kommentar där du inte är hemma, då döljs du från kanalen. Så att på så vis så kan folk inte ge in att det är ett kryphål, utan man får skriva vad man vill. Det kommer inte mig, utan lämna det gärna. Jag kan gärna bemöta det i en video, för det, då tänker jag, då kanske det är fler som undrar eller fler som tror så här, och då kan jag gärna ge svar på tal. Men jag tänker inte låta tittare känna sig skraja för att lämna kommentarer för att de är rädda för att de ska få skit från någon som bara är här för att kasta skit. Det lovar jag er, så att skriv det om ni vill det, så gör vi så. Hörrni, det var alla kommentarer för idag. Jag har gjort det här flera gånger och jag kommer så att fortsätta. Ibland kommer det kommentarer som jag tycker, ja men det här är någonting som jag kan säga någonting om. Då tar jag en print på den och sparar den och så skickar jag den på min messenger. Och sen när jag har tillräckligt många, ja men då gör jag en video. Idag hade jag ett gäng. Idag vart det en video. Åh, det smakar omega 3. Apelsin i rapar. Hörrni, nu ska jag gå in och redigera den här videon åt er. Och som vanligt så ska jag avrunda min video med att säga, ta hand om varandra. Det är viktigt. Och vad jag menar med det, när jag säger det, är precis det här. Ta hand om varandra. Det är viktigt för att, precis som jag sa, så finns det människor som inte är så glada eller av någon anledning kanske till och med tycker det är kul att göra andra frustrerade och bara riva upp känslor inom andra av negativ karaktär för att de själva kanske inte mår så bra eller vad det nu kan bottna i, jag vet inte. Men det kommer alltid att finnas där. Så att när jag säger ta hand om varandra, så menar jag ni människor som tycker om varandra, som förstår saker lite djupare och bortom ditt näsan når. Och längre än så liksom. Är ni med? Ta hand om varandra. På riktigt. För det finns människor som inte vill att man ska göra det. Hedersknyffen och gänget. De tycker vi är hippies, vet ni. Låt oss hippies förenas i kärlek och positivitet. Och må bra tillsammans.
Och låt oss stå våra händer som de hippies vi är och må bra och förenas i harmoni trots våra ståndpunktsskiljaktigheter, meningsskiljaktigheter. Jag menar, jag har bästa vänner som är mina politiska motsatser. Det är väl kanske att ta i. Jag tycker höger och jag har vänner som nästan skulle kunna jämföras med kommunister. Men jag är skillnad på sak och person. Jag tycker att de är fantastiska personer och ser dem för dem de är och inte vad de tycker. Låt oss som är kapabla att göra det förenas i det och förstå varandra ändå och tycka om varandra, och så kan de andra få slå ihjäl varandra, för då finns de inte kvar sen, och sen så kan vi tycka om varandra i fred. Hörrni, ta hand om varandra och gör det också för fan, era jävla grisar. Nu ska jag redigera den här videon åt er. Jag har ingen batteri kvar ändå, så att det blir perfekt. Och hörrni, också, jag är dålig på att pusha min Instagram. Gå jättegärna in och följ mig där. Jag heter Real Rask i ett enda ord. Jag älskar uppmärksamhet och jag får alldeles för lite uppmärksamhet på Instagram, tycker jag. Jag kan aldrig få för lite följare där. Jag kan aldrig få för många ögon på mina stories. Jag älskar när folk kikar på mina stories. Jag kan titta flera gånger om dagen. Vem har kollat nu? Jaha, nu har den här kollat mina stories. Sitt för fan inte och säg att du inte också gör det. Du kan välja att pissa på mig för det och blunda för dig själv och säga att du inte gör det. Eller så kan du säga, vad fan, det gör jag med. Och där har vi skillnaden på de positiva sköna människorna och de pissande eviga negativa jävlarna. Nu avslutar jag den här videon. Jag vill inte avsluta den här videon. Jag älskar uppmärksamhet. Titta på mig. Hej då.